Tjena allihopa, Elvis här med en ny video. Tänk, vi ska köra lite Roblox idag, vi ska bli lite kriminella, tänker jag. Kriminella. Aha, vi ska bli kriminella. Aha, och jäklar, sprang polisen, jag vill rubba. Jag ska rubba dig, din dumma polis. Stanna polisen. Polisen, jag ska rubba dig. Polisen. Polisen, innan jag slår dig mellan benen. Jag ska rubba dig. Hörru. Polis, jäkla. Hör att jag ska rubba dig. Hörru. Hör du att jag ska rubba dig, eller? Aj, jag var så nära. Din lilla polis, äckel. Ja! Gömma mig här. Polisen, jag vill skapa dig. Jag ska gå och gymma. Det låtsas som ingenting. Hej. Aj. Jag ska rymma på ett lite roligt sätt här nu. Hörni, försök att rubba en polis. Ni kan slå sönder denna så mycket att hela kringen öppnar sig. Jag kan visa det. Eller rubbar ni polisen, stick in i tornet, springer runt eller där och hoppar ner där. Då finns det skaderisk. Eller gör det här, och det är inte så många som vet om detta tricket. Så kan man helst gömma sig för polisen. Upp, ta bilen. Nu kör vi. Tänker de att jag är polis i och med att jag kommer igenom brand. Men det var jag inte, för jag kubbade en polis. Så enkelt var det att rymma. Så kan ni hoppa av här. Oj. Går ni in i affären. Ta den här. Springer jag med här bakom. Så han. Att jag sprang in. Kör du. Jag kör. Nej, det kostar att backa. Stopp. Nu ska vi ta och kubba den här jäken. Nu är du kär, din lilla. Nu ska jag robba dig, ser du. 250 cash. Nu kör vi. Innan polisen kommer full kareta så måste man köra. Eftersom. Man får inte rubba någon, eller hur? Nej, får man inte. Kommer det komma en polis? Kom inte. Ja. Nej.
heller. För de kriminella som de har byggt upp i smyg. Där man kan hitta alltså shotgunpistol och allting. Och sen hitta skitgrymma bilar och sånt. Jag tänker jag ska åka dit. Här borta ska det finnas en campfire också. Nej, det var inte här. Detta är inte de kriminella, men det är en kriminell spanare här. Vi kör in i tågbanan som händer. Och förresten, man kan rubba mig till det tåget. Men gör man det, man har 10 minuter eller 10 sekunder på sig att rubba den. När du har rubbat den ungefär så typ 1 miljon dollar. Grymt. Den kostar det här mycket. Fan vad jag ser. Typ 50 000 sånt faktiskt. Och det kan man inte så klara. Då kom vi hit till donut stället. En kriminell jäkel, jag tänkte... Ja! Att den klarar sig där. Nej! Nej! Ska jag komma upp här? Där var det. Vilket orskvärde. Ja. Ganska mycket money så att säga. Det borta ligger en bil dumpad. Så skit inte polisen med det. Det gjorde han väl. Kanske detta stället. Jo, det är det. Ty fan vad coolt. Här var plum. Shotgun. Pistol, shotgun. Den är short. En whiskrympi. Och här en till. Helt okej bil. Yo, yo, yo!
Så om ni vill ha vapen och sånt, stick hit. Fan, bästa stället. Kan kubba banken, jag vet inte om jag ska göra. Är det klart ni vill att jag ska kubba banken? Kan fejla med de här lasergrejerna, men fan vad heter det, fejla för dem. Jag kan bara diamantaffären. Och där blir jag efter dit. Helvete, nu kan jag inte kubba någonting. Helvete! Polisen. Jag försöker fly från polisen. Jag flyr från polisen, my man. Oh no, jag flyr från polisen. No. Jag flyr från polisen, ja. Mamma, han felade, ja. Han köpte mig vattnet! Det kommer aldrig komma ikapp med polisjäkeln. Jag försöker simma i kapp. Jag blir nu varann i kapp med igen. Jag sitter för full kareta och flyger upp land.
Det får nog vara allt för den här videon. Vi avslutar här när jag slutet på min kriminella grej. Så jag glömde lämna en like och glöm inte dela till någon kompis eller kära eller nära. Så vi ses i nästa video. Hej då!